För andra veckan i Rom var det Niklas som hängde löst i idolfinalen. Den här gången mot Eddie. Nu var det Niklas som tvingades lämna idol. Och det fanns en del han kunde ha gjort annorlunda. Det var jättetrist faktiskt. Med tanke på att jag kände verkligen att jag gick verkligen, gav allt liksom. Kan man säga. Jag kände att, men jag var ute för sent kanske man kan säga. Jag var ute för sent med att visa vad jag verkligen går för. Men vad ska man säga, liksom, det, allting kommer efteråt. Liksom, att man tänker vad man gjorde fel och vad man måste bättra på. Hur kändes det när du fick reda på att det var du? Jag hade nästan lite i tanken att det skulle vara jag faktiskt. Det, som sagt, det var för att jag liksom, hade inte riktigt visat tittarna vad jag går för egentligen. Jag valde väl för låga tonarter och sånt där kanske. Niklas valde en ganska, alltså en låt som var ganska okänd, alltså till vanliga gemene man. Jag vet vilken det är, men jag tror inte de flesta där hemma stugorna vet kanske riktigt vad det är för låt. Och då får man inte tycka på samma sätt för det. Men ni har haft lite svårt för Niklas tidigare, även om ni tyckte att han har växt på slutet. Var det ändå rätt att det är han som lämnar? Jag tycker Sverige har gjort en bra bedömning. För mig så tycker jag det är oerhört svårt när jag tycker alla håller sån hög kvalitet. Så att det är hugget som stucket. Idag var det hugget som stucket. Alla gjorde väldigt bra ifrån sig tycker jag. Vad säger du om Niklas som dessvärre är den som får lämna då? Jag tycker det är lite synd för att jag gillade verkligen när han sjöng, speciellt verserna och snygg ton i rösten. Jag tror problemet var lite grann att den låten är lite okänd. Det är en alternativ, lite annorlunda rocksång som vissa musiker känner till. Och den är väl inte en sån här riktigt stor rockdänga som alla känner till. Jag tror det kan ha varit valet av låten där också som var lite konstigt.